Och sitter och äter middag. Har det trevligt en kväll. Hela killen. Jag tror vi alla har gjort någonting som är lite olagligt. Rakes karaktär. Visst är det så? Andra killen. Jag har dödat en kille en gång. Ja, det är ett par år sedan, så är det väl preskriberat. Nu, som man säger. Men ni vet hur det är. Man är ett gäng och som åker till Köpenhamn och dricker lite för mycket och... Rakes karaktär. Hur gjorde du då? Andra killen. Sent på kvällen och man står i kö till pölsemannen och blir lite grupp och man knuffar varann och så går det som det går. Tredje killen. Och det slutar med död. Andra killen. Ja, visst är det hemskt. Det är inget som man skriver på sitt CV direkt när man söker jobb och så, men ja, det är som Magnus sa, tror vi alla har gjort någonting som är lite olagligt någon gång. Rakes karaktär. Det här är väldigt allvarligt. Andra killen. Ja, jo, det är det ju, det är det ju. Rakes karaktär. Ja, andra killen. Men då var det ju och för sig en dans det handlade om, så ja, det kanske är okej. Ja, det här är en scen med Rakel Molin. Stort grattis Rakel Molin, 50 år i veckan, fyllde skådespelerskan. Här är en scen från Kvarteret Skatan där Rakel medverkade i alla säsonger tillsammans med humoreliten här, med David Batra, Anna Blomgren, Johan Glans, Vanna Rosenberg, Mikael Syrén. Fantastiska Kvarteret Skatan. Rakel Molin, 50 år. Stort grattis som sagt, Rakel. Och det här blev ju Kvarteret Skatan något av hennes stora genombrott för den breda massan. Och ja, fantastisk scen. Det är en scen som verkligen vrider sig där. Och humor blir ganska svart. Och det här är riktigt, riktigt bra. Och Rakel är stor del i den här scenen naturligtvis också. Allihopa, det var ett riktigt teamspelning verkligen här. Och det är en scen man glömmer den inte någonsin när man har sett det här. Där humor blev riktigt svart. Och ändå så rolig någonstans naturligtvis. Och David Batra som spelade killen som mördats. Det är en oförglömlig scen. Och Rakel Molin. Fantastiskt. Så stort grattis Rakel på 50-årsdagen. Du har skrivit svensk tv-historia med Kvarteret Skatan. Det här var svenska film- och tv-historien. Rakel Molin, 50 år.